Vadå? Hej och välkomna till en ny video med mig, Ultimate Mixing. Och idag så ska vi spela Bubblegum Simulator. Och det har kommit en ny update. Beta är slut nu. Så nu så har spelet kommit ut, tror jag. Ja. Ja, istället för julvärlden så har det blivit subscribe till PewDiePie. Okej, okay. Ja, gör det. Istället för julvärlden så finns nu Candyland. Och jag vet inte hur, jag lyckades med att få auto-saker, men ja. Och sen så ska det finnas ett gratis ägg här. Free egg. Live person, thank you for another past month for helping us with the navy. It's a free limited time beta than us for you. We can't wait for you to see where we take the game in the coming month. Okej, så de ger en gratis legendary. Sån här. Ja, en legendary beta dominus. Och de är jättedåliga. Voltage. Alltså, man kan inte ge dem. Okej. Ja, vad vill du ha? Jag har en shiny serpent. Är det den du vill ha, eller vad? Crystal unicorn. Är den bättre än... Fy. Vill du bara ge mig dem sådär? Alltså, jag tror att jag redan... Ja, tyvärr, jag har det. Men ja. Okej, okay, ifall du... Ja, okej. Okay. Ja, bra. Ja. Ja, vi trader ingenting. Ja, let's go. Nili, kan du gå och stänga dörren? Snälla. Tack. Ja. Så ja, egentligen. Tack, Nili. Så ja. Okej, okay. Oj, det står ganska stort här att den är gratis, men ja. Så det ska finnas fyra nya lager, ja, tror jag, här i Candyland. Och, Candy! Candy! Godis! Så vänta, här så får man godis. Vad är detta? Man kan få saker. Så kan man kan få saker, men... Den kan jag köpa. Gummy-egg, va? Det kan jag köpa. Hur då? Vänta. Aha, just det. Sen ska det finnas en pepparkaksgubbe. Som man ska få... som man ska kunna trada sina gems till sådana här godis. Godis! Gumdrop Island discovered. Så det var den första ön heter. Oh, man får candy. Och så finns det liksom lite candy här och där. Okej. Okay. Oj, vad lite man får. Oh, just det. Nil får köpa lite Robux. Så, stopp, Nil. Stopp. Stopp. FBI, stopp. Okay. Vänd dig om. Vänta. Nej, stå stilla. Detta är Nils nya avatar, typ. Ja, avatar. Så, det är dags att hoppa högre upp. Boink! Och Neil har också köpt Boss Game Pass i Jailbreak. Som jag inte har. Och någon tog och Neil har den nu. Båda två. Yay. Visst är det roligt? Mm, för dig, ja. Okej. Varför? Oh, jo, okej. Det är faktiskt roligt för mig också. Ja, Rewards Island Discovered. Wow. Jag är nästan på Rewards Island. Jag är redan där. Nej. Oh! Ja! Oh! Gå dit! Så, för 100 O. Oh. Oj, hur mycket har jag? Jag hade inte så mycket, säger jag. Så, vad var det jag fick? Jo, jag fick en Frosted Dragon som högst. Ska jag säga. Och sen så har man 70 i Inventory Space. Det har alla nu. Oj, nu ska man searcha för pets. Search all. Ja, okej. Ja, vi kan göra shiny. Ja.
Nu har vi en shiny till. En shiny starry dragon. Ska vi göra den också? Ice dragon. Ja, men vi har den. En sushi bunny. Sushi bunny. Sushi. Okej, den så ska vi hoppa över. Det var kul. Ja, men detta var som innan. Då man kunde få massor av grejer här. För sådana här. Som, Elephant Inferno Dragon. What? Detta. Inferno Dragon. Kanske. Så hoppar vi högre upp. Först så ska jag ta godis. För jag behöver det. Min storbror gillar min gubbe mest. Han blir snygg. Jag gillar den här tröjan mest av allt. Av allt som hon inte har. Ja, hon inte har också den tröjan, men ja, ja. Så, och just det. Det finns en person, Soodmaster, någonting. Han gav mig en shiny serpent, helt hållet gratis. En shiny 2018 serpent. Och så fick jag en till. Så jag har fått den ur ett ägg själv. Så jag har inte tradat, så jag är glad för att jag fått den. Och så har jag en shiny. Och så. Och så ramlar vi ner. Wow. Så, vilket moln ska vi ta? Vi tar det här molnet. Ja. Så. Du ska vara högre upp än mig. Ska jag? Måste jag det? Du måste inte, men ska det. Du har, jag mer kalken än dig. Snart är det högt upp. Ja. Nej. Det är långt kvar till det. Inte långt. Jättelångt kvar. Fler, okej. Några tusen meter till. Några tusen? Ja, några tusen. Nej, jag kommer hoppa. Jag ramlar ner. Ja, jag ramlar ner. Vad roligt. Nej, det är roligt. Jag får 4000 per bubbla. Okej, ganska lite, men också bra. Jag får mer än 4000. Jag får 15000. Nej. 500. 500. 15500. Jag får 4000. Jag får 16500. 16500 nu. Wow. Men varför kan jag inte blåsa upp min bubbla? Det är för att den är full. Är den full? Kan du blåsa mer? Ja, nej, inte längre. Nej, soptunnan. Den välfulla soptunnan som är gjord av guld. Som är gjord av guld. Så, Sugar Island. Vad är det där? Ah, det här man ska kunna exchangea sina... Hej där, Nakashatero. Hej, Gingy. My name is Gingy, the gingerbread man. And I love candy. Du är ju en... Okej. If you made this for, you must love candy as much as me. Ja, godis är gott. Well, I wanted to go to Earth, but I need gems. Hey, wanna make a deal? Han behöver gems för att kunna komma ner till marken. Bring me every 2 hours and I will give you candy in return. Okej, okay, så varje, alltså efter 2 timmar, alltså så, efter 2 timmar så kan jag ge honom gems för att få candy. Ja. Maybe now my dream will come true. Ja, kanske det. I'll give you 33 miljoner candy for one. Nej, för, ja, så mycket bla bla bla. Okej, så 400 miljoner är max, jag har 300 miljoner, ska jag spara eller vad? Nej, vi kör deal. Jag fick 30 miljoner där, okay. Och jag har 4 gems kvar, det känns bra. Okej, det gör jag inte, men ja. Jag har bara kommit upp till 2 islands. Bara? Mm, bara 2. Detta är min tredje. Jag önskar man kunde, jo, pets får man nog, vänta. Jag måste kolla ifall de har någon speciell sak i... Jag önskar att man kunde teleporta till det molnet man är på. Teleporting. Nej, inget speciellt där. Men beta Dominus, ska vi se den där. Nej, inget extra. Hur ska man göra en shiny beta Dominus?
Det går väl inte. Man kan inte trada och man kan bara få det en gång. Konstigt. Okej. Okay. Jag vill upparbeta dem någon. Men den är jättedålig. Jämfört med andra saker ser den det. Men equippa den då. Unequippa något annat och equippa den. Enkelt. Oj vad högt upp det är. Så ja. Kommer vi att klara detta? Nej, det kommer vi inte. Så därför tar vi detta månad istället. Nilne fick precis som beta Dominus. I had to. Anyway, thanks so much for watching. Like and sub. Peace. Så precis när någon YouTuber skulle liksom stänga av eller avsluta videon. Så gick jag in och började en ny video. Yay. Wow. Hur många gånger har jag sagt wow nu? 16 000 gånger. Överdriver du med mig eller sa jag verkligen det 16 miljoner gånger? Nej, såklart jag inte gjorde det. Typ 4-5 gånger, inte mer. Bara. Bara? Vadå bara? Ska vi se här. Ja. Och vi har en reward. Jag mer än... Wow. Du har mer än vadå? Ja, du har... 1000 money. Jag har 78 miljoner i coins. Och jag ska spara till 130 miljoner för att få den där triangular flavor på min bubbla. Så att jag kan blåsa fler bubblor samtidigt. Yay. Snart är jag mer 800 meter. Bara 800 meter? Oj, vad långt ner du är. Snart mer. Du är mer än 800 meter. Du är på 870, du är på 900 meter nu. Wow, bara 900 meter. Där var jag för typ 10 minuter sedan. Nej, oj. Jag kommer ramla och dö. Yay. Där dog jag. Högsta alla? Nej, det finns säkert personer som är högre än mig. Men jag är högre än dig i alla fall. Men så är du högre än alla islands. Nej, det finns en island kvar att discoverisera. Det är väl två islands till mig. Har du kommit till den där gingerbread mans grejen? Nej. Okej, då har du två stycken kvar. Fast jag mindre än mer än 1000 meter långt. Mm. Och där har vi det. Det där stället vi ska till. Ja. Och så hoppar vi dit. Du är snart högst. Snart, ja. Ifall jag ramlar nu. Då så kommer jag inte vara glad. Jag kommer vara glad. Ja, såklart du kommer vara glad. Vem annars skulle vara glad? Ifall jag ramlar ner. Jo, kanske någon annan här, men... Jag skulle inte vara glad. Ja, Candy Island är discovererad. Candy Island, jag ska dit. Candy Island. Candy Chest, jag fick 9k för den där. Alltså 9000. Nu så ska jag ner och köpa några candy pets. Då ska du teleporta ner. Ja, längst ner. Nu kommer jag längst ner och nu så ska vi köpa några candy ägg. Yay. För... Du köper den. Mm, ja, jag ska köpa den dyraste. Och vi fick en Splash Fox. Vad är Splash Fox? Hur ser det ut? En till Splash Fox. Och vad får vi? Oj, den är faktiskt en Slushy Bunny. Splash Bunny. Och vi får en Sushi Slushy Deer. Ah, det är Slushy, inte Sushy. Oj.
Vänta, varför wastear jag mina saker här? Jag ska ju ta mina rewards, herregud. Gör mindre än 200 diamanter. Och candy. Och mer än 1000. Oh. Och mer än 200. Jag kommer hinna innan jag ska vattna. Hej mamma. Hej mamma. Jag kan tulla dig. Ja, men vi har klippt vårt hår. Vad är det? Kanske det var bra. En Inferno Dragon, jag hade rätt. Ja. Nu ljus. Nu är jag peppar kakamannen. En island kvar. Att det ska bli. Och där fick vi slut. Vår Inferno Dragon. Den är legendary. 3 miljoner. Där fick vi slut. Ska vi se här nu. Nu har jag en till legendary. Ska vi se här. Inferno Dragon. Ska vi locka den här så att vi inte råkar radera den. Den med. Denna ska vi också locka. Jag ska också locka den. Ja, man får candies av dessa extra. Candies. Ska vi se här. Locka. En amethyst golem. Men den är i alla fall jättebra. En candy dragon. Och så de som är 2018 ska man också locka. En vänta. Oj, den har ju inte lockat. Wow. Ska jag locka med alla mina? Unequip. Ska se här. Då så, den har ingenting speciellt. Denna. Equipar vi denna. Och vi har en evil butterfly. Butterfly! Ska se här. Equip. Och den. Equip. Så ja. Ja, nu så får vi mycket mer. Mamma! Mamma, kan jag inte dörja om du går bara? Herregud. Snälla! Måste jag styra det själv? Wow. Jag måste locka alla mina. Varför? Först inte rockar. Jag har två miljoner. Snart blir de här 2018 jätte. Så det. 30 minuter kvar för den. Alla öppnar. Dodja bunda går bara nu. Men dodja bunda går. Vi jobbat! Ah, okej. Okay. De ska använda för att komma in och ut. Wow. Ja, det är väl det. Jag gillar den här Candy Dragon. Ska se här. Candy. Den lockar vi. 300 huvud. Den är lika bra som en serpent från den i början. Den är level 2, den är bara level 1. Så jag är typ lika bra som en legendary serpent. Ja, vi... Nej. Vi går tillbaka. Jag vill inte vara med upp. Jag ska ta candy canes. Eller man har Godis. Så. Legendary 0,01 chans. 0,01% är så får man den. Så, vi vet när det var. Jag måste ha candy canes. Vi fick en orange gummy bear. En sushi bunny. Måste. Hi. En splash fox. Kan jag inte få någon rare nu? En rare. Jag vill avsluta videon med att få någon rare.
Någon och rare. Ja. En rare. Oh. Oh, vänta, varför? Rainbow Demon! Den är epic. Vi fick något bättre än en epic till och med. Så, oj, vi har ganska många här. 95, 300 i bubblor. Vi är den sämsta. De är lika bra. Var har vi demon? Där. Vi lockar denna och equipar den. Jag har equipat alla mina. Va? Vänta, vi ska nog få en shiny någonting. Vad händer? Jag har ju lockat alla. Ja, men då ska du inte delita dem. Jag delitar inte dem. Ja, men vad är det du gör? En rainbow bat. Och den är rare. Men... ska se hur bra den är. Rainbow bat. Hur är det? Rainbow bat. Där. 67. Den. Unequip. Den. Lock. Equip. Jag måste få jättemånga. En sushi deer. Nej. Slushy. Inte slushy. Inte sushi. Slushy. Du säger slushy. Jag sa sushi. Slushy. En helt vanlig dragon. Vänta. Dillit. Bort med dig. En lul. 10 fox. Vänta, hur bra är den? Den var dålig, det minns jag. Ja, de kan ju delita. Då har han joinat servern. Har han? Mm. Nej, Mr. Banana har ju joinat. Mr. Och Banana? Det... är någon som är på kostym? Det är Ishanbara, ja. Ishanbara, just det. Snälla, kan du trada? Han får se vilka bra jag har. Så ja, det var allt för den här videon. Så glöm inte att tumma upp och prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då!